om Sverige ska bli ett riktigt u-land, då ska vi också ha en riktig negerkung. En kille som pallar trycket. Tänk allvarligt. Vad schysst att ha neger som kung i Sverige. Hä? Om inte annat för den förvirring det skulle skapa bland rasisterna, va? Leve kungen, ut med packet. Nej. Ut med kungen, leve packet. Nej. Det är Victoria som måste fixa det här. Vi kan inte låta henne träffa de här prins Maximilian och prins Filivilivilian som åker på fjällsemester och går på bankett, och så tappar Victoria servetten. Men då plockar de upp den och säger lite småfestigt: jag har rent av studentikos till Victoria, vi måste skaffa en lägenhet i Rinkeby. Se till som får träffa lite riktiga människor. Tänk den dag Victoria kommer hem till mamma på slottet. Tjena morsan, det här är Mobeke. Jag är gravid. Nej men Victoria, det här är ju en nega. Carl Gustav, kände du till det här? Det gjorde du, ja, ja. Det blir inget pippa i åhälla, Carl Gustav. Victoria, hur har du träffat honom? Nej, jag gick fram till honom och sa som det var bara: tjena snygging, vill du komma på frimärke?